I'm an engineer by university degree. I always wanted to help the world. I was working with some of the big companies in the world, British Petroleum. It was very exciting. I looked into when two big companies buy each other, all the environmental issues. It was very interesting, and it was in the early days of climate change. So we worked with the United Nations, and they were already trying to make carbon dioxide worth money. It was a very exciting time. We thought we were saving the world, and we were working with big companies who said that they really cared. That was 20 years ago. And the bank said, hey, if we can find green companies, those are the ones we want to give lots of money to. And at the time, I thought it was because the bank cared. But over the 15 years that passed, I realized that they realized it was an easy way to make money, and lots of money. What started as being exciting and thinking I was saving the world sort of changed into an easy way to make money. And then we started talking to governments, and we started talking to big companies, and then everyone started talking the same language. And that language just made it even easier to make money, you know. At one point, we tried to hire Al Gore. You know, Al Gore is a saint in the world of climate. He wanted $250,000, a private jet. You know, everything about him was unsustainable. And then years later, I saw that he has a massive Cayman Islands tax avoiding climate fund. And he has an entire program called the Climate Reality Project, where he tries to evangelize people. So everything ended up being about money. But I thought it was about saving the planet. And so by the end of it, it just got all a bit too much. You know, I started asking questions. People started saying, why are you asking questions about green things? You know, they're green. You must accept it. The science says this, that, and the other. But then I checked what we were doing against the science, and it didn't even make sense against the science. So, you know, why are we doing this? And it just came back to money. And then people started doing unethical things for money. And then the politicians started making regulations that were unethical, but they made us more money. So we said they were good. So it was a really interesting time, but it was very disturbing for me by the end. 1982 hade Sverige ett enda vindkraftverk, men i slutet av 2020 anger Energimyndigheten att landet nu har nästan 4400 stycken. Maria Stenqvist vid Energimyndigheten sa i februari 2021 att detta antal kan komma att fördubblas till 2040. Andra pratar till och med om en fyrdubbling. Energimyndigheten menar att 100 terawattimmar energi kommer att nå sin livslängd fram till 2040, då målet ska vara 100% förnybar energi enligt den nuvarande rödgröna regeringen. Vindkraften ska enligt dem stå för merparten av den framtida elproduktionen. De har därför utgått från 100 terawattimmar ny vindkraft fram till år 2040. Detta innebär enorma ytanspråk, och det kommer finnas vindkraftverk nästan överallt i Sverige. Hyllningarna till vindkraften har varit och är fortfarande stora. Så sent som i september 2021 gick Miljöpartiets partiledare Per Bolund ut och berömde den planerade utbyggnaden av vindkraften till havs. Momentum för mer vindkraft är fortfarande stark, påeldade av media, lobbygrupper och den så kallade miljörörelsen. Samtidigt har vindkraftens nackdelar kommit att synas i sömmarna allt mer. Föreningen Rättvisa vindar Norra Östergötland startades i oktober 2020, och de säger sig aktivt arbeta för att förhindra etableringar som negativt påverkar människors livsmiljö, vilket specifikt innebär att förhindra storskalig vindkraftsutbyggnad. Jag själv blev ordförande och vald till ordförande och kunde ingenting om vindkraft då. Nu har man läst på, har vi läst på, och kan kanske lite mer i varje fall, och betydligt mer. Och vi ser kanske också, eller jag ser, och de medlemmar som vi har i föreningen, konsekvensen av en sån här etablering. Vad det innebär för den här bygden. Vad det innebär för boende.
vad det innebär för naturen. Ta det här hälsoperspektivet först. Så handlar det ju om, alltså framförallt då ljudet, vad det har för hälsoeffekter på människor. Både vi vet att infraljud har negativa konsekvenser. Det är det ena, och det finns också när det gäller ljus. Alltså, här är det ju mörkt på nätterna. Men skulle man ha de här grejerna så är det ju vitt blinkande sken hela nätterna igenom. Så vi kan ju säga godnatt till himlen och stjärnorna. Så att det har ju naturligtvis effekter också för många. Bisfenol. Vad släpper de här verken ut, de här stora rotorbladen? Hur mycket bisfenol är det man egentligen släpper ut? Det finns olika uppfattningar om det. Det måste gå att undersöka och tala om, så här är det. Också titta på vilka konsekvenser det får i landskapsbilden. Alltså man pratar om 6-7 meter först breda vägar som blir fyllda med makadam. På sidorna av dem så måste du schakta av för att du ska kunna frakta de här stora rotorbladen. Ja, då handlar det kanske om 20-25 meter sår i naturen som det handlar om. Och som är, det kommer ju aldrig gå att återställa. Det kommer aldrig gå att återställa. För de som ser det här, åk och titta på några av de här områdena så får ni se hur det faktiskt ser ut. Man blir mörkare, det är förskräckligt. Djur, fåglar, vi har en fantastisk fauna här uppe. Vad får det för konsekvenser för örnar, för fiskljusar, för ugglor, för älgar? Vad får det för konsekvenser? Och det är ju ingen som sitter i beslutsfattande med som kan tala om det. De har inte undersökt det, de vet inte. Och det är det som är så förskräckligt, att de inte vet. De kan ju tala om, när vi vet, då kan vi kanske börja snacka. Men när man är så många osäkra faktorer, och ändå så bryr man sig inte om det. Om man tittar på de som har företag så finns det ju flera av dem som säger att alltså, vi kan inte fortsätta med vår verksamhet om det här blir en realitet. Ja, dels handlar det om spa-anläggningar, konferensanläggningar, men det handlar också om de som har, för jag har några stycken som har ett har hundpensionat, men också tar det också mot ungdomar som har kommit lite på glid i samhället. Och de gör en stor samhällsinsats. Så att, och de säger att det här blir svårt om det här realiseras. Så att vi ska kunna fortsätta med vår verksamhet. Vad ni ser är skuggorna av en vindkraftsturbin som sveper över det svenska landskapet. Ni kanske även hör ljudet av rotorbladen som pulserar. Filmen är tagen av Anna Dogsen, en entreprenör i Östergötland som tillsammans med sin man driver två verksamheter. En gällande hundträning och en rehabiliteringsverksamhet där djur används. Hon berättar att de måste lägga ner sin verksamhet när vindkraften etableras runt omkring dem. Vi driver en stor hundverksamhet här på Dogsen Center, och i den här hundverksamheten så har vi en integrerad behandlingsverksamhet för ungdomar. Och vi jobbar ju med djurinteraktion kan vi säga med ungdomarna. De är alltså här på behandling, och vi har då en liten gård och sen så har vi våra hundar. Och det är ju en grön behandlingsmetod, och vi startar ju det här på Dogsen just därför att det ligger så fint och idylliskt och det är lugnt och skönt och vi är mitt ute på landet. Vi kan också nämna att våra kunder som lämnar sina hundar hos oss lämnar dem ju till oss just därför att vi bor på landet. Det är alltså ett koncept som bygger på landet. Och samma sak med behandlingsverksamheten, vi skulle inte kunna göra det här någon annanstans. Nu vill ju Holmen etablera vindkraft här ute vid vår verksamhet, och vi har fått ett samrådsunderlag som beskriver att man vill bygga 77 stycken stora vindkraftverk som ska bli 290 meter. Runt hela gården, i alla väderstreck här, skulle det alltså bli över 20 synliga vindkraftverk och relativt nära. Och hur det skulle påverka oss, ja, det är en ren katastrof, därför att det här är ju ett rent industriområde kommer att bildas här runt Dogsen.
Och vi är ju väldigt beroende av våra marker runt omkring. Vi jobbar med ridterapi, vi är ute i skog och mark och nyttjar den här vackra naturen runt omkring. Så att det vore förödande. Och sen så har det ju andra effekter. Det låter väldigt mycket. Det syns väldigt mycket. Och det är ju både blinkande lampor och det stora svepande rotorer som går. Och att ha 20 sådana stora vindkraftverk runt gården som stör skulle vara förödande. Vi jobbar ju både med högkänsliga ungdomar och högkänsliga hundar kan vi säga. Så att, och vi tror heller inte att vi skulle ha sånt stort kundunderlag. Därför att människor kommer just till oss för att vi ligger på landet i den här idyllen. 290 meter höga vindkraftverk planeras alltså på flera platser i landet. Bland annat i Västernorrland, Jämtland, Värmland, Östergötland, Småland, Halland och många andra platser. Jämförelsevis är Eiffeltornet i Paris strax över 300 meter högt. Sveriges högsta byggnad är Turning Torso i Malmö på 190 meter. Här kan vi se flera olika läsarfilmer publicerade på RVNOs hemsida där man kan få en känsla för storleken och ljudet. Och här ser vi hur det ser ut från en persons tomt. Samt inifrån hans hus. Här har vi ytterligare ett exempel, förvisso från utlandet, men med liknande resultat som vi såg i förra klippet. Och här har vi filmer på de högre vindkraftsverken som är utrustade med blinkande vitt ljus. Alltså, jag skulle säga så här att ingen som jag har pratat med som där det här uppdagas att man får vindkraft som granne vill ha dem där. Därför att man sätter sig in i vad konsekvenserna blir. Och det är de konsekvenser som det får på hälsa. Vi har gjort ett mängd med intervjuer med personer som har blivit utsatta av det här då, och vilka konsekvenser det får för dem. Och när man lyssnar på de vittnesmålen så förstår man ju hur allvarligt det här är. Det här är, och våra politiker och Energimyndigheten, Naturvårdsverket, de nonchalerar de här personerna. Precis som om det här inte existerar. Att det skulle vara någon sorts påhitt de hittar på oss. Och det där blir ju förskräckligt också för de här individerna när man lyssnar på dem. Och den här fantastiska naturen som vi har här uppe. Den skulle ju bli, alltså det blir ju en industrizon. Men alltså det man upplever det är ju att man, alltså när man tar kontakt med myndigheterna och säger det här susandet, det här som liksom aldrig slutar. Om du har ett flygplan, det låter som ett flygplan. Men ett flygplan kommer och försvinner. Men det är ett ständigt ljud hela tiden för dem. Mm. Och när de då försöker kontakta myndigheterna så ja, det nonchaleras, det dras ut på tiden. De här vindkraftsbolagen, de byter ju ägare så till slut så vet man inte vem det är som faktiskt har ansvaret för den här anläggningen. Och jag hörde en sån här person som säger, ja helt plötsligt, ja, vi hade varit ett antal ägare och så till slut så var det någon tysk ägare som inte pratade något annat än tyska och där skulle man då försöka göra igen. Där skulle man försöka komma till tals och göra sig förstådd med vilka konsekvenser och vilka vad man faktiskt upplevde med de här vindkraftverken som stod i närheten av dem. Och det händer ju ingenting. Det händer ingenting. Och länsstyrelsen säger, vi kan inte göra någonting. Miljö och hälsa i kommunerna säger, vi kan inte göra någonting. Så det blir en Kafka-historia för många av de här personerna. Det är fullständigt overkligt. De säger, vi kan inte bo kvar hemma. Jag blir tvungen att köpa en husvagn så får vi åka härifrån.
när detta startades igång då sommaren 2018. Det har varit något så fruktansvärt med buller och vibrationer i huset så att man har haft väldigt, väldigt svårt för att sova på nätterna. Våra problem med vindkraftverken, det började när de startades om efter en brand för några år sedan. Och jag satt vid köksbordet och upplevde det. Det kom som en tryckvåg som jag både kände och hörde. Och tittade ut och såg att de hade startat om parken igen. Man ska lägga sig på kudden och så vibrerar det vum, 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 vum i kudden. Det är ingen behaglig upplevelse. Du har inte någon möjlighet att stänga av det här. Utan det bara pågår och pågår och pågår. Jobbigast är det ju när man ska lägga sig och sova och vila. För att då är det ju inte tyst. Det är ett konstant brummande. Det är som att du skulle ha ett kylaggregat som står och går bakom husväggen. Det hörs typ i kroppen. Men i huvudet. Jag brukar få typ hela tiden i huvudet. När jag är hemma. Nej, men inte när jag är borta. Och så tar jättelång tid för mig att somna. Så jag fick ju faktiskt gå till min läkare och få sömntabletter utskrivna. För jag kunde inte sova. Det var fruktansvärt. Och det är fortfarande fruktansvärt emellanåt. Det har varit som att flytta in på en flygplats kan man säga. Jag har ju försökt få hjälp där för att komma, liksom få komma undan de här problemen. Jag började med att kontakta kommunen som inte tar något ansvar alls över den här parken utan de har lämnat över allting till Länsstyrelsen. Och jag kontaktade även Naturvårdsverket och Energimyndigheten. Alla de hänvisar till kommunen. Gislaveds kommun hänvisade till Tranemo kommun och Tranemo kommun hänvisade till Länsstyrelsen. Länsstyrelsen i Jönköpings län hänvisade till Länsstyrelsen i Västra Götalands län. Det var liksom ingen som visste vem som skulle ta ansvar för det här. Länsstyrelsen, som nu ska vara tillsynsmyndighet för den här vindkraftindustrin, de kom hit och de upplevde ju ingenting på de 10 minuterna de var här. Så att problemet finns inte i deras ögon och öron. Så de tester som har gjorts under så kort tid att du inte får någon effekt. För det är som nu när jag var på den här industrin. De första 10 minuterna så fick jag inte några känningar i kroppen utav infraljudet. Men när det hade gått en halvtimme, timma så fick jag gå därifrån. Jag kunde alltså inte fortsätta att vara. Och vi ser typiskt mellan en halvtimme till en timma. Där får du kroppsliga effekter. Jag är Thomas Lagö, född i Sverige. Emigrerade till USA. För 21 år sedan, 1999, lämnade jag Sverige. Var med och byggde upp Blekinges tekniska högskola. Har fokuserat på ljud och vibrationer hela mitt liv och arbetat med det. Jobbar som expert bland annat åt NASA och har kört utbildningar åt dem när det gäller att förstå ljud och buller, infraljud och så vidare och hur man hanterar det. Har examen i flera vetenskapliga områden så jag är adjungerad professor i 4 vetenskapsområden. Elektroteknik, maskinteknik, väg och vatten och fysik. Så att jag har en bred bakgrund inom det här och just då ljud och vibrationer, påverkan på människa eller maskin, bra eller dåligt, har varit mitt huvudämne. Man mäter endast det hörbara ljudet. Inget lågfrekvent eller infraljud överhuvudtaget existerar ju hos Länsstyrelsen. Här misshandlar man vetenskapen. I de här sammanhangen och i lagstiftningen, även när det gäller trafikvägbuller, så använder man DBA som skär bort frekvenser under 300 Hz. Det vill säga infraljudet är ju undertryckt jättemycket. Vi pratar kanske 50-100 dB som man har plockat bort ifrån datan. Och tidigare mätningar som gjordes där uppe på Svartvallsberget, då visade det på för höga källljud. Då tog de in en annan operatör som skulle mäta igen. För att det skulle vara till fördel för vindkraftsbolaget. När man gör det här vetenskapligt så talar man om då för de här vetenskapliga grupperna att det här är det resultat vi vill att ni ska komma fram till. Och då måste ni sätta upp testet på ett sånt sätt att ni kommer fram till det. Så att man byter helt enkelt lite eftersom det passar en själv för att få bästa möjliga läge.
i ett rättssamhälle så borde sådana här saker inte kunna få förekomma. Det borde inte kunna få förekomma att man inkräktar så hårt på en enskilda människors levnadsförhållanden och hem som vindkraften gör. Va? Det borde inte få förekomma. Jag heter Mats Lundberg och jag har en studentexamen som på matematiska grenen, så att jag är naturvetare i grunden. Men av olika omständigheter så började jag läsa juridik och tog min juristexamen så småningom. Det finns en väldigt intressant dom från Portugal som högsta domstolen där ålade ett vindkraftbolag att ta bort 4-5 stycken vindkraftverk som hade dels skapat vibrationer i marken som gjorde att unghästarna, de fick vanskapta, alltså vibrationerna belastade de här tillväxtzonerna i framförallt frambenen, så att de växte till onormalt och var tvungna, de måste opereras. Och sen var det då familjen och särskilt sonen som var 10-11 års åldern som plötsligt från att ha varit duktig i skolan blev hur dåligt som helst, alltså, och så dåligt att läraren tog kontakt med familjen och undrade om de hade några problem i hemmet och så vidare som kunde förklara att hans skolresultat blev så mycket sämre. Men man gjorde då mycket ingående utredningar från universitetet där i Lissabon och kunde konstatera att det var vibrationer i marken och det var ljudvågor, icke hörbara ljudvågor från vindkraftverken som var den här utlösande faktorn. Och med åberopande av de mänskliga rättigheterna enligt EUs och Världshälsoorganisationens definitioner så ådades de här att ta bort vindkraftverken. Han hade riktat in sina talar mot befintliga vindkraftverk och domstolen dömde på dem. Men de skulle bort. Men under tiden som de tog bort dem där så byggde de upp nya som inte omfattades av målet. Och den här bonden, han var ju knäckt alltså, både ekonomiskt och mentalt. Han orkar inte med en sån här process till. Bara för att, som en illustration på hur oerhört hänsynslös de här vindkraftbolagen bedriver sin verksamhet. Och det gäller även Sverige och det gäller även Vattenfall som ett statligt bolag. Diskussionen är ju, finns det vetenskapliga belägg för att infraljud ställer till det? Ja, det finns vetenskapliga belägg för det. Mm. Sen försöker man säga då att det gäller inte vindkraftverk. För om vi tittar på mätresultat och data så tittar vi på vindkraftverk 10-20 år tillbaka i tiden. Och de var så små så där var det inte lika stor betydelse. Men med de stora vindkraftverken idag är det ju sanslöst. Vindkraftslobbyorganisation, Svensk Vindenergi, de skriver på sin hemsida då om buller och infraljud att risken för ohälsa orsakad av infraljud från vindkraftverk är mycket låg. Det saknas evidens för negativa hälsoeffekter. Det är ett litet problem jämfört med allting annat, alla andra bullerkällor de pratar om. Menar du då att de baserade på gamla vindkraftverk, på gamla siffror, på gammal forskning? Ja, man baserade på gammal forskning och också på att man har gjort snarare gissningsantaganden när det gäller infraljudet från de olika situationerna. Det är ingen som vågar referera till nya resultat och man vill framförallt inte få fram nya resultat. Utan Naturvårdsverk och andra refererar genomgående till gamla undersökningar, gamla resultat och så vidare. Så att man kan hela tiden hävda att vetenskapen visar att det finns ingen effekt. Och om man då tar de här DBA-mätningarna och så jämför man då så säger man ja men det kan ju inte vara så farligt. Jag har gjort relativt nyligen en mätning där jag har jämfört då trafik i Stockholm på en av roarna där jag har tre filer i varje riktning och mäter då trafiken och tittar på hur ser frekvenserna ut från trafiken och sen har jag jämfört det med hur ser det ut från ett vindkraftverk. Och det är ju så jättestor skillnad att du kan inte blanda ihop de två och referera dem till varandra för de är ju inte i samma härad. Men detta har inte gjorts vetenskapligt idag.
Så att när de mätningar som är gjorda i de här vetenskapliga testerna är gjorda på 5-10 minuter. Så att det är medvetet designat av vindkraftsbolagen eller kommun eller myndigheter? Eller är det bara okunskap? Det är medvetet designat, anser jag. Det är inte okunskap. Det är korruption och muter rakt igenom, är det. Och de lyssnar inte alls på någon av oss som blir drabbad. Vi blir överkörda av alla myndigheter. Ingen tar ansvar. Om jag ska beskriva hur jag känner att jag påverkas av att man bygger, så tänker jag väl att vi som bor ute på landsbygden, eller vi som tar tillflykt till landsbygden i form av fiske, natur, upplevelser, bärplockning, svampplockning eller jakt. Men jag tror inte man förstår riktigt hur det här påverkar oss. Vi har ju liksom möjlighet att ta oss ut i naturen och komma ifrån alla oljud som finns i stan till exempel. Och jag tror att folk i stan också vill komma ut på landsbygden och för att liksom få känna ett lugn. Men det bygger man bort i och med att man bygger vindkraft överallt. För det blir liksom ljud överallt. Det är ett surr av dem och det liksom, ja. Sen ser det inte snyggt ut heller. Det förstör ju landsbilden liksom, landskapsbilden. Det är också, tycker jag, ett problem. Jag vill absolut inte att någon annan ska bli drabbad utav det här, så som jag och min familj har blivit drabbade. Det är inte värt att offra den svenska naturen, miljön, närboendes hemmiljö. Ja, jag äger 39 000 hektar produktiv skogsmark. Jag har fått förfrågningar om att göra mätningar på mina marker för att etablera vindkraft. Och jag har tackat nej till överhuvudtaget att göra mätningar. Beroende på att det förstör miljön. Så enkelt är det. Det förstör miljön, det förstör horisontlinjen och det förstör tystnaden. Och det drabbar inte bara fläcken där vindkraften finns, utan det drabbar hela ett stort område runt omkring vindkraften. Mina egna marker och andras marker. Det är på vis ett sätt att exploatera landsbygden. Det är en väldigt svår situation vi ställs i här. Vi kommer liksom bli av med allt vi äger och har, kan man säga. Vi blir av med våra verksamheter. Vi kan inte bo kvar i ett industriområde. Och ja, det är ju ekonomi, hälsa, det är ju liksom rubbet som kommer att påverkas. Hej, jag heter Janne Dogsen. Jag är gift med Anna Dogsen och vi bor ju på gården. Och hur mina känslor är då för det besked som vi har fått, det är att bryta ihop i princip är det. Vi går i helt personlig konkurs och företaget går konkurs på grund av det. Mycket stör mig också då att de här människorna som vi har hjälpt under 14 år, det är över 150 ungdomar som vi har pratat om hela tiden, som är nu skattebetalare. Och Holmen har ju brytt sig människor i alla år här och varit rädda om oss som bor här och där. Men nu totalt kör man över oss så att vi har inget att säga till om. Och det känns för jävligt när man har lagt ner all tid. Jag har jobbat och byggt upp gården ifrån att inte vara någonting här. Och lagt ner över 6 miljoner på gården och det är bara att lämna allting. Nej, men det man måste väga in när man bygger upp en sånt här jättehög torn och du fördärvar horisontlinjen egentligen. Helt plötsligt blir den där naturupplevelsen snarare än industriupplevelsen. Så blir den ju inte det, bara ifrån där vindparken står. Den syns ju vida omkring, va? Därför den står ju alltid högt av naturliga skäl. Så för alla markägare, för alla som bor runt omkring, som har kunnat gå ut på eftermiddagen, satt sig och titta ut över nejden, om jag säger så, och känna harmoni och ro, det förstörs. De som bor nära, närmare, hör ju det här ljudet som är, ja, då vill man fly. Jag skulle ju aldrig vilja bo där. Det innebär ju också att värdet av den fastigheten, eller värdet på den marken
som berörs både synligt och ljudligt minskar. Och det får de bara torka i sig, man bara kör över dem. Vi har inte pratat någonting om fastighetsvärden. På vilket sätt påverkar det här fastighetsvärdet? Det finns ju den senaste undersökningen nu pratar om 20-30% om man finns ett antal kilometer ifrån de här verken, så minskar fastighetsvärdet med 20-30%. Då bor du ännu närmare, så blir de nästan till obrukbara. Man kan inte bo där. Jag tror att det handlar väldigt mycket om pengar. Det handlar också om att vara politiskt korrekt. Alltså det gröna rummet. Men det finns ju andra alternativ idag. Nu stirrar man sig blind på det här och då finns det bara... Det är mainstream. Alla springer åt samma håll. Och ingen stannar upp och ifrågasätter. Är det här vi håller på med? Är det rätt? Stanna upp nu. Det räcker. Och så gör vi och kollar och gör ordentliga utredningar. Vad får det här för konsekvenser? Vad får vindkraften för konsekvenser? För boende, för hälsa, för natur, för företagare, you name it. We have to realize it's not just this thing that spins around. It's an entire industrial complex. Samma problematik som kärnkraften har med till exempel använt kärnbränsle eller att det finns en radioaktiv påverkan, det finns ju även från vindkraften. Man kallar dem för cancer towns därför att du har väldigt låg livslängd. Många av de här är hemliga. Själva verket inte finns en enda del på vindkraftverket som är förnybar. Det är ju en blåsning utav gigantiska mått.